Ska vi ta och se på enhetscirkel en gång till. Och enhetscirkel är som sagt en cirkel med radius lik 1 och centrum i origo. Och hvis vi nu ser på ett punkt på den enhetscirkeln så vill det gå en vill vi ha en vinkel då mellan första axeln, i detta tillfälle så är det x-axeln, och det vinkelbeinet som går från origo och ut till detta punktet. Så vi nu ser på den som vi har tegnet här, så har vi alltså punkten ligger i 1,0, det ligger alltså på x-axeln, och det betyder att vinkeln mellan x-axeln och ett punkt som ligger på x-axeln vill vara vinkel lik 0. Det betyder att cosinus till 0 grader, för det är lik första koordinaten till detta punkte, cosinus till 0 grader är då lik 1. Och sinus till 0 grader är lik 0. Hvis vi nu ökar denna vinkel, nu ökar vi den med 5 grader, då ser vi att första koordinaten blir lite grann mindre, så det betyder att cosinus till 5 grader är cirka 0,9962, medan sinus till 5 grader, nu har det ökat lite grann, är 0,0878 cirka. Det är avrundningsvärdet. Vi ökar vidare uppover till vi kommer nu till 30 grader. Och då huskar vi från, vi håller på med exakt värdier, att sinus till 30 grader är en halv, och det ser vi också här. Och vi huskar att cosinus till 30 grader, det var en halv roten av 2, och en halv roten av 2 är cirka lik 0,866. Så vi ökar vidare upp till 45 grader, då huskar vi från de exakta värdena att det är en halv roten av 2, och det var det både för sinus och cosinus, och det får vi också ut i detta tillfälle. Tillsvarande med 60 grader och vidare när vi kommer upp till 90 grader. Och då ser vi alltså att cosinus till 90 grader är lik 0, men sinus till 90 grader är lik 1. Det vi nu ser att när vi då beväger oss i vinklar över 90 grader, så ser vi att första koordinaten nu blir negativ. Det betyder alltså cosinus till 100 grader är lite grann negativt. Men vi har fortsatt positiva värdier på andra koordinaten, så sinus till dessa värdena är fortsatt positiva. När vi kommer nu ner till 180 grader, så ser vi att cosinus 180 grader är lik minus 1, men sinus 180 grader är lik 0. Hvis vi fortsätter ändå lite grann till, så ser vi att nu blir bägge koordinaterna i punkten blir negativa, så det betyder att för vinklar mellan 180 och 270 grader, så är både sinus och cosinus till dessa vinklar är då negativa. Vi ser upp på 225 grader, så har vi här minus en halv roten av 2 på bägge vinklar, och det vi vill få här ifrån är att på de vinklar som hörer samman med 30, 45, 90 grader, men i de andra kvadranterna, där vill vi finna igen tillsvarande värdier, någon gånger positiva, andra gånger negativa. Så att hvis vi nu kommer ner till 240 grader, så ser vi att vi känner igen värdien här är då minus en halv och minus en halv roten av 3. Kommer till 270 grader, då får vi att cosinus till 270 grader är 0 och sinus till 270 grader är minus 1. Kommer till 300 grader får vi en halv och så får vi minus en halv roten av 3. Kommer till 315 grader får vi en halv roten av 2 och minus en halv roten av 2. 330 grader en halv roten av 3 och minus en halv. Och när vi då kommer upp igen till 360 grader, så visas det nu som 0 grader, så är vi kommit runt. Så det betyder alltså att vi kan bruka enhetscirkeln till att läsa av vinklar, eller till att läsa av värdena till sinus och cosinus för de olika vinklarna.